Vi är framme vid ett väldigt viktigt år, 1967. Men inte bara ett år utan även en månad där det händer väldigt, väldigt mycket i vårt liv. Det är så här att bakom oss har vi det som heter Pildammsskolan. Här har jag 1967 gått i 4 år. Jag har gått här 6 dagar i veckan, måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag och lördag. Dessutom här borta vid bakom Johanneskyrkan har jag haft morgonbön varje morgon 6 dagar i veckan i 4 år. Ni kan tänka er hur utmattad och hur trött man blir på det. Det är så här att i den här månaden så ska jag gå in i ett vuxenliv. Först är det den 3 maj då debuterar jag i MFFs A-lag i en allsvensk match mot Örgryte borta på Malmö stadion. Då har jag alltså efter 3 år i juniorlaget lyfts upp och blivit senior. Jag har blivit vuxen i fotbollen. Här den 8 maj springer jag ut på trappan bakom mig och tar studenten. Det man kallade mogenhetsexamen på den tiden. Nu har jag blivit en mogen student. Jag har blivit en man som ska in i det mogna livet. Och inte nog med det, för bara en vecka efter, den 15 maj, så åker jag in i värnplikten och ska de göra kar av mig på pansartrupperna i Ystad, där jag får gå ett helt år. Så på 1 månad ska jag förändras. Det har varit junior, valp, blivit senior, mogen och en krigare.